halva fyraåriga ston på jakt efter de sista platserna i kraftderbystoet 2015. De kommer här ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har snabbast den första biten, 3 Oklahoma Broline på utsidan, 4 Olivia Trott. Där bakom finns nummer 1 Catwalk In, galopp för nummer 10 Steady Brodda. Först i andra spår nummer 6 Snowflake Guy. Kommer fram här mot den ledande nummer 3 Oklahoma Broline när de kommer ur den första svängen. 3 Oklahoma Broline i ledningen passerar halvvarvet på 1.12,9 när hon leder med nummer 4 Olivia Trott i rygg. 6 Snowflake Guy finns där på utsidan. Vi har 3 invändigt 1 Catwalk In när vi då har avancemang i tredje spår ifrån nummer 11 Diamond River. 11 Diamond River tar sig för Stefan Söderqvist snabbt fram via spåren. Fram till ledningen är dryga 1300 meter från mål. 11 Diamond River. I andra spår följer nummer 6 Snowflake Guy. Där invändigt 3 Oklahoma Broline. Dags för 1000 meter och vi har varvet på 1.15,1. I andra utvändigt där är nummer 5 Sooner or Later. Där invändigt nummer 4 Olivia Trott med nummer 7 Annabelle Dimanche på utsidan. Där bakom i andra spår nummer 8 Loppan. 1 Catwalk In är där invändigt. De är ute här på den sista bort långsidan längre ner i andra spår nummer 9 Coronia. Där invändigt 2 Going Pop. Men ute på den sista bort långsidan så är det nummer 11 Diamond River som är i täten. Följd i rygget av 3 Oklahoma Broline där utvändigt nummer 6 Snowflake Guy. Vi har där invändigt i tredje par nummer 4 Olivia Trott. På gång i spåren nummer 7 Annabelle Dimanche med i spåren nummer 8 Loppan. Men det är nummer 11 Diamond River som har greppet om det hela här i utgången av den sista svängen. Nummer 11 Diamond River leder i rygg följer 3 Oklahoma Broline. 11 Diamond River, 3 Oklahoma Broline är som andra. Men det är nummer 11 Diamond River som rycker undan till en överlägsen ledning här. Kommer här mot mål, gör i klar ledning alltså nummer 11 Diamond River. Diskvalificerad nummer 1 Catwalk In och Björn Goop. Favoriten Diamond River tar alltså hem det sista uttagningsloppet till kraftderbystoet 2015 tillsammans med Stefan Söderqvist som har kört henne i de nu 5 senaste starterna. Grattis Stefan. Tack så mycket. Hur trivs du ihop med Diamond River? Ja, det är klart, vinner man lopp så trivs man bra ihop. Hur speciell är hon att köra? Vi har sett tidigare i hennes karriär att hon har varit lite, kunnat vara lite besvärlig. Ja, hon vill ju gärna ligga på lite mycket och ta i lite grann när hon inte ska göra det så att säga. Så att, det är väl det som ligger henne i fatet lite. Men Ola och personal, de har jobbat hårt och det verkar ge frukt nu. Ja, hur reglerbar och hur var hon i loppet idag? Ja, men det var ju lite stiltje där då när jag gav mig iväg. Och sen var hon lite pigg också när jag kom till ledningen. Då. Men nej, det gick bra. Hon är betydligt lugnare nu tycker jag. Feelingen över upploppet? Ja, det kändes jättebra genom sista sväng och det. Och sen fick hon lunka på in i mål. Du har väl hållit koll på de tidigare vinnarna. Hur sätter du in henne i konkurrensen? Ja, det är svårt att säga. Det har varit flera imponerande insatser på flera håll tycker jag. Så att det ser jämnt öppet ut. Grattis till det här. Tack så mycket. Stefan Söderqvist alltså med Ola Samuel tränade Diamond River.